mycket kan det leda till att Turkiet skulle kunna få köpa svenska vapen även om Turkiet är i krig. Tror du att Ann Lindes så att säga öppnade famn här är någonting som Erdogan kommer krypa in i? Det är väldigt svårt att säga det, men när Ann Linde idag fick frågan om hur de här samtalen går med Turkiet så sa hon att de var konstruktiva. Ja, vad menas med det? Jo, de pågår fortfarande och det är ju en ganska låg ambitionsnivå. Det tyder väl på att det ändå är kärvt. Säger vår politiska kommentator Thomas Ramberg. Ett barn som är yngre än 15 år är misstänkt för mordförsök och grovt vapenbrott, rapporterar SVT Nyheter i Norrbotten. De misstänkta brotten ska ha begåtts i slutet av maj. Ingen människa blev skadad, men enligt åklagaren avlossades minst ett skott. Socialtjänsten har kopplats in i det här ärendet. Det syns kanske en liten ljusning för flygbolaget SAS. Danmarks regering meddelade nämligen idag att man till skillnad från Sverige är beredd att sätta in åtgärder. Men Jakob Pedersen som är aktieanalyschef på danska Sydbank tror inte att det räcker. Nej, det är överhuvudet regning för SAS. Tidigare i veckan sa den svenska staten att den inte tänker satsa mer pengar på SAS framöver. Den danska regeringen håller däremot den dörren öppen. Danmark och Sverige äger drygt en femtedel var av flygbolaget, men den danska staten kan alltså tänka sig att öka den andelen till närmare en tredjedel. Danmark efterskänker också ett lån på motsvarande nästan 5 miljarder svenska kronor till flygbolaget. Beskedet som ger hopp om att SAS ska överleva fick bolagets pressade aktie att rusa på börsen idag. Men den danska staten är bara beredd att gå in med pengar om det även finns privata investerare som är beredda att satsa miljardbelopp för att rädda SAS. Företaget gick med 1,6 miljarder kronor i förlust det senaste kvartalet och pilotfacket har varslat om en omfattande strejk i slutet på månaden som skulle skada flygbolaget ytterligare. Varför satsar då Danmark vidare på SAS och inte Sverige? Danske stats engagemang. Och uppbackning till SAS. En förklaring enligt Jakob Pedersen på Sydbank är att den danska staten ser det skandinaviska bolaget som väldigt viktigt för Köpenhamnsflygplatsen Kastrup som skapar mängder med arbetstillfällen. Och det rapporterade Claes Aronsson. Nu gäller det de skenande matpriserna. Det har väl inte undgått någon att det har blivit dyrare att handla mat på sistone. Och idag har det kommit siffror som tyder på att det kanske blir ännu värre framöver. Det här oroar bland andra Johnny Olsen i Emmaboda. För vi är bruna bönor och makaroner och har slapsat till sig lite. Om man ska få till räkning och hyra och mediciner och brottet. Ja, på bara 2-3 månader har matpriserna ökat. Tidigare har till exempel Konjunkturinstitutet och ekonomer spått ökade matpriser. Enligt den här nya prognosen som företaget Matpriskollen har gjort kan priserna öka ännu mer än vad man tidigare räknat med.